Tja allihopa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video tänker jag berätta lite hur dagen har varit, kan alla få veta. Den har varit helt okej faktiskt, om jag får lov att säga. Och nu kan jag veta vad jag gjort idag. Så har jag tagit det rätt lugnt, det har varit väldigt varmt. Vi har haft 27 grader idag, kokvarmt nu i september. Ni får jättegärna skriva hur varmt ni har haft det. Nu är det även jättevarmt nu på kvällen också, fast klockan är snart det. Snart 8:30 på kvällen. Så det var varmt, extremt varmt. Man svettas jättemycket, så man får gå duscha jättemycket får man göra. Jag har tagit det mest lugnt, kollat på TV, kollat på fotboll har gjort. Jag kollade på fotboll med Ston, Sverige mot Estland. Herrarna. Men jag får hoppas Sverige vinner, om man ska vinna faktiskt kan man göra. Ja, jag har ätit hamburgare med idag. Det var nice, hemgjord hamburgare åt vi. Väldigt gött. Och ja, det har varit en helt okej söndag för att säga faktiskt. Det kan inte bli bättre så. Nu går jag upp en ny vecka och då ska man börja jobba igen. Så att ja, vad ska man säga? Låt oss gå in i måndagen som är imorgon faktiskt. Men ni får jättegärna skriva vad ni har gjort idag. Här har varit en allmän chill söndag. Så hörs och syns vi i nästa video. Hej då.